Hej och välkomna till Magiska Godnattsagor. Ännu en vecka har passerat och det är fredag igen. Det är jag som är Niklas. Det är jag som är Tobias. Och det är jag som är Aida. Tillsammans med er lyssnare är vi Magiska Godnattsagor. Hur är läget idag, Niklas? Jo, men det är bra. Jag är sugen på att lära mig något nytt. Jag med. Hörru Aida, skulle inte du kunna ta fram lite fakta till oss? Först tänkte jag ge alla lyssnare ett litet uppdrag. Kommer ni ihåg att ni skulle rita hur ni trodde att jag såg ut och skicka till oss? Nu är jag väldigt nyfiken på hur ni ser ut. Kan inte ni måla en bild på er själva när ni gör något som ni tycker om? Roligt uppdrag, Aida. Det passar ju bra nu när det är lite poddledigt framstegs på måndag. Och när ni har ritat klart era bilder så be en vuxen att ta kort på dem och skicka dem till oss. Ja, och ni skickar dem lättast på Instagram eller Facebook, och det är bara att söka på Magiska Godnattsagor så kommer ni säkert hitta oss. Det går lika bra att mejla till hej@magiskagodnattsagor.se. Vad kul! Jag är så nyfiken på hur ni som lyssnar ser ut och vad ni gillar att göra. Här kommer dagens fakta. Idag handlar den om gitarrer. Då kör vi! Här kommer fakta om gitarrer. Gitarrer används för att spela musik. De har strängar som plockas med händerna eller med ett plektrum. Gitarrer finns i olika storlekar och former, till exempel akustiska, elektriska och basgitarrer. Gitarrer har en kropp, ett huvud och strängar. Kroppen är den större delen av gitarren där strängarna sitter fast. Huvudet är den delen där strängarna är spända och där man kan justera spänningen. Gitarrer har olika toner och ljud beroende på vilken sorts strängar man använder och hur hårt man plockar strängarna. Gitarr är ett av världens mest populära instrument och det finns miljontals gitarrister runt om i världen. Men det allra mest populära instrumentet, det är faktiskt piano. Mm. Ja, det var dagens lärdom det. Det är ju så roligt med instrument tycker jag. Jag tycker verkligen att ni ska prova er att lära er något instrument om ni har möjlighet till det. Ska vi kika om vi har fått in några önskningar? Det är ju klart vi har. Här är våran korg med önskningar och vi har faktiskt fler än 100 olika idéer som vi har skickat in. Wow! Vi är så himla glada för det. Fortsätt att skicka in era fantastiska förslag, för utan dem så har vi inga sagor. Och utan sagor så blir faktiskt det här en ganska tråkig podd. Men dagens förslag på saga är faktiskt väldigt kul. Och det kommer från Kian och Elliot i Mölndal. Vi ska lyssna på vad Elliot skickade in till oss. Hej, jag heter Elliot. Jag vill att godnattsagan ska handla om en grävmaskin som är levande. Hej Aida, skulle inte du kunna bygga ihop en saga om en grävmaskin som börjar leva? Ja visst. Här kommer en saga till Elliot. Tack Aida. På med bygghjälm och varselväst. Här kommer dagens godnattsaga. Den levande grävmaskinen. Det var en gång en stor gul grävmaskin som hette Alice Scooper. Alice Scooper kallades ofta bara för Scooper och hon stod parkerad på en stor byggarbetsplats. Scooper var en kraftfull maskin som älskade att gräva och flytta jord på byggarbetsplatsen. Hon var alltid den första som kom på morgonen och den sista som gick på kvällen. Men det Scooper älskade mest av allt, det var att se byggnadsarbetarna bygga vackra nya byggnader och nya hus. En dag, när Scooper grävde ett stort hål för grunden till en ny byggnad, så stannade hon plötsligt upp. Hon hörde ett konstigt ljud, som om kugghjul skulle snurra och metall skulle röra sig. Till sin förvåning så såg hon att hon hade fått både armar och ben. Hon levde! Grävaren blev så upphetsad att hon lät ett högt pip och började dansa runt byggarbetsplatsen. Byggnadsarbetarna var förstås förvånade och trodde inte sina ögon. De hade aldrig tidigare sett en maskin bli levande. De gav genast Scooper ett nytt smeknamn och från och med den dagen så var Scooper känd som den dansande grävaren. Scooper älskade att vara levande och hon älskade att hjälpa byggnadsarbetarna med att bygga nya byggnader. Hon grävde grunden, flyttade jord och stenar och hjälpte till med att lägga tegelstenar. Byggnadsarbetarna var så glada över att ha Scooper i sitt team och de älskade att arbeta med henne. Men det var inte alla som var nöjda med Scooper. De andra maskinerna på byggarbetsplatsen var avundsjuka på Scoopers nya förmågor
De gillade inte att hon fick all uppmärksamhet och de gillade inte att hon gjorde deras jobb. Så de bestämde sig för att försöka göra sig av med Scooper. En natt när byggarbetsplatsen var tom så smög de andra maskinerna sig fram till Scooper och knuffade ner henne i det stora hålet som hon hade grävt. De begravde henne under en hög med jord och stenar och lämnade henne där för att glömmas bort. Scooper var såklart ledsen och rädd, men hon visste att hon var tvungen att ta sig upp ur hålet. Hon började gräva och flytta på jorden och stenarna med sina armar och ben. Det var ett hårt arbete, men hon gav aldrig upp. Till slut, efter flera timmars grävande, så bröt Scooper igenom ytan och hon var fri igen. Hon var så glad över att leva och att få se stjärnorna på himlen en gång till. Hon pep och dansade runt på byggarbetsplatsen. När byggarbetarna kom tillbaka nästa dag så berättade Scooper om de andra maskinerna som hade begravt henne. Byggnadsarbetarna blev så arga att de genast sparkade de andra maskinerna och bara behöll Scooper i teamet. Från och med den dagen var Scooper den enda maskinen på byggarbetsplatsen och hon var den bästa maskinen som de någonsin hade haft. Alice Scooper, den dansade grävaren, arbetar fortfarande på byggarbetsplatsen och gör den till en bättre plats med sitt hårda arbete och sin beslutsamhet. Byggnadsarbetarna och människorna i grannskapet älskar alla Scooper och visste att hon var speciell. Hon hade ett hjärta, ett speciellt hjärta, som var fullt av kärlek, vänlighet och beslutsamhet. Scooper, hon var inte längre bara en maskin. Hon var en vän. Och när solen går ner över byggarbetsplatsen så piper Scooper en sista gång och somnar in. Och drömmer om de nya byggnaderna och de nya husen som hon ska hjälpa till att bygga imorgon. Det var dagens saga det. Och kanske ska också ni pipa till och somna in här om en liten stund. Men tänk vilka äventyr Aida tar med oss på, va? Och vad skönt att det gick bra för Alice Scoopers till slut. Tack Elliot och tack Kia för hjälpen med den här idén. Glöm nu inte att måla av er själva och skicka till oss. Jag hoppas på många fina teckningar. Men hörni, nu är det dags att vila huvudet på kudden. Sov så gott, så hörs vi igen imorgon.